Hej, välkommen till Blinkebo dagsdel 11. Jag har laddat ner Spotify. Man får mer FPS, mer HD. Och så kan man zooma. Vi kollar där. Så nu fick jag mindre. Där. 36, 39, 37, 39, 29, 30, 29. Så när man kollar upp, då får jag 46. Det är konstigt. I alla fall, vi har en Kappe 7 eller Arvid inne. Så, jag får göra den här själv. Just det, vi har byggt ett litet hus här. Där vi typ bor nu. Nej. Men, ja, vi bor lite här. När Gabby och Arvid kommer in och Lukas, jag vet inte, då ska vi börja på överlevnad, eller ja, överlevnad ute i vildmarken. Så ja, vi har redan byggt ett lyxhus där. Så jag tror att just det, Nappen 0203, jag vet inte. Han ska vara med. Så. Det blir kul. Jag har bytt skin också. Wow, är det någon pajatrappan? Tydligen. Jag vet inte hur det stavas. Jag ska gå och mina lite, så jag pausar när jag har grävt ner. Ja. Är det? Så. Så. Du är med i YouTube. Nej, jag hör det. Eller ja. Du sa det. Vad ska vi göra? Vet inte. Du kan komma till mig om du vill. Vänta. UTP accept. Nu kommer det här snart. På vårat skyloft. Jag fick fett rage när jag inte gillade mig iron. Där är du. Varför griffade du det här förut?
efter för att jag vill ha iron. Jaha. Får man skaffa? Har du inte iron? Ja. Det här åt Skyloft. Jag var här förut. Ja, jag vet. Det här är mitt hus. Du är... Vi trastar inte folk som inte bor här. Åh. YouTube. Jag vet. Man hör min röst ändå. Jag kommer detta videoklipp heta sen. Blink Bodags del 11. Visst. Det ska jag kolla på. Det är bara för att jag är med. Men jag har 10 andra så. Ja, jag fattar det. Nej. Vet du var det finns PvP-arena? Nej. Jag vill gå dit. För om jag dör så händer ändå ingenting. Det kommer till min death chest. Åh, jäklar. Han har ju lite unga. Varför tror du det är Blinkebo 2 på skylten? Han är iron den här killen. Kolla, det är så Blinkebo 2 här på skylten. På min death chest. Mm. Varför tror du det? Jag vet inte. På vem menar du han? Ja. För att ja, man skriver bara så här death chest och sen blir det så. Ni kan jag få en vanlig chestplate dia. Va? En vanlig chestplate dia? Diamond chestplate eller 6 dia. Vad behöver du den till? Jag ska enchanta. Mm-hmm. Jag ska få tillbaka till min gamla stad. Vad tar du här? Jaha, du är inne i mitt hus. Alltså, hur gör man sig gates? Du gör såna som... Du behöver staket då. Sen behöver du... skyltar där det står... Som jag har skrivit lift up, fast där ska det stå gate istället. Jag vet. Ja, men jag fattar inte det egentligen. Min kompis gjorde en sån. Han som bor i huset här. Fast inte här gjorde han inte. Om du undrar så kommer jag avsluta, men vi gör en ny direkt efter så. Ja, ses sen.